ska lämna oss i fred, fattar du det? Stick då din jävel, dra! Jag vill bara att du ska fatta en sak. Om inte jag får pengarna, det är inget jävla fel att det går åt helvete. Så är det fan bäst för din egen skull att du ringer upp mig. Förlåt. Förlåt! Jag menar inte det där. Jag älskar dig. Jag vet att du älskar mig och jag vill bara lösa det här. Kan inte bara ringa upp mig? Vad är det? Så här ser det alltså ut efter operationen. Och tyvärr, som du ser här, så sitter en liten bit kvar vid tinningloben. Ja, tycker väl inte den ser så liten ut. Vad händer nu då? Jag vill diskutera det med mina kollegor innan vi fattar några beslut. Och sen vet vi om en ny operation är aktuell eller inte. Har du ont? När kan jag börja jobba igen? Martin, tänk inte ens på det. Nu är det en dag i taget som gäller. En dag i taget. Du kommer få med dig morfin och kramplösande hem. Ta det, men ödsla inte över oss. Rocky! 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 Vad har du? Ja, vad säger du Alex? Hur tycker du att det går nu när Martin är sjukskriven? Det går bra. Vad skulle du säga om att ta över hans tjänst? Han har varit borta i en vecka. Vi behöver lite nytt blod i det här huset. Någon som på sikt kan bygga upp en vital organisation. Vi behöver någon som du, Alex. Nej, det är ingenting för mig. Förutom att du är en bra polis av din utlandstjänstgöring, det sticker ut. Det är nog bra om det inte sticker ut med tanke på att det är hemligstämplat. Och det jag gjorde har jag inte nytta av här. Säg inte det. Vi ligger hela tiden steget efter den organiserade brottsligheten. Mycket tack vare att den kompetens som du besitter, Alex, inte används. Inte får användas. Kommunikation i syfte att spåra och likvidera. Om vi byter ut det där sista mot gripa. Jag vill att du tar över efter Martin Beck. Jag ska tänka på saken. Så tar vi med oss koppen. Tänk inte för länge bara. Man, sannolikt skandinavisk medborgare, inte äldre än 30. Hur kan du veta det?
Ja, jag kan ju naturligtvis inte vara helt säker, men friska tänder, regelbunden tandvård, 3 ytliga kariesangrepp. Enda lagningen är med komposit. Amalgam förbjöds 09 i Sverige. Den här skiten är livsfarlig. Jag är kvar plomber. Alltid verkar bakhuvudet av kvicksilvret. Ja, det var inte av hälsoskäl utan av miljöskäl som det förbjöds. Åh fan. Var hittade hunden käken? Ja, oklart. Men han kom springande här uppifrån. Bra, Oskar. Ring igen om det dyker upp något. Absolut. Vi hörs sen. Yes. Yes. Käken kommer ifrån en man, avliden 3 till 5 år sedan, förmodligen fått tandvård i Sverige. Så gör en sökning i tandregistret. Yes. Ja, från hunden då. Då har jag en markering här bredvid en trädstam. Fan vilken tid det tar. Ja, här slutar spåren. Så hunden borde ha hittat käken där. Inga andra benrester? Ingen kropp alls. Jag har antagligen inte legat här över vintern. Eller ens sen regnet förra veckan. Då hade det blivit avtryck i vegetationen och mer missfärgningar på käken. Fotspår? Massor. Det är ett röstområde. Någon kanske la den här. Varför skulle någon göra det? Jag försöker tänka utanför boxen. Inte vet jag varför någon lägger en käke mitt ute i skogen. Kom nu, vi kan inte göra mer. Varför är du så stressad? Därför att jag försöker hinna med nattningen. För en gångs skull. Jag har en dotter, om du inte minns. Hej älskling. Tandoori som du beställde. Härligt. Gud vad skönt att du är hemma. Eller hur? Ska du inte ha någonting? Det var ju du som ville ha kyckling. Ja, men jag var väl inte så hungrig som jag trodde. Har du ont? Nej. Lite yrsel då och då. Men vad sa de då? Vad visar de nya undersökningarna? Att jag ska vila. Sen tillbaks till jobbet. Ville ha sökt polisskolan. Va? Är det så? Vad roligt. Men det heter Polishögskolan. Det är en högskola. Jag har försökt allt. Riktning utan att styra, frihet under ansvar. Men han ska absolut gå i morfars fotspår och bli snut. Men är du inte glad? Det är väl inget fel på polisyrket? Förutom att det är livsfarligt. Att de flesta poliser blir helt asociala med åren. Inte något privatliv. Allt som jag önskar min son. Men du, jag har väl ändå varit ganska social. Du har verkligen ingen koll. Det är väl någon räv som har grävt fram käken och fört den från platsen där resten av kroppen ligger. Nej, feltänk. Vadå feltänk? Området är fullt av hundägare. Om kroppen låg där så skulle andra hundar ha hittat resten för länge sedan. Hur vet du det? Har du hund eller? Bingo på tandkortet. Viktor Eklund heter han. Alltså Cecilia Eklunds son. Stämmer. Vem? Författaren. Vem är det? Cecilia Eklund. Hennes son försvann för 5 år sedan. Han var 19. Det stod en hel del om det. Martin ledde fallet. Arbetade Martin med det här? Ja. Och vad hände? Förundersökningen lades ner.
Är det vi som meddelar familjen? Nej, vi avvaktar med det. Jag vill veta dödsorsaken först. Ska vi bara hitta resterna av de 205 benen då? Resten av kroppen ligger inte på land. $500 spänn på att de inte hittar ett jävla skit. Taget. Och det är inte 205. Det finns 220 ben i en kropp. Jävla Messerschmitt. Oui. Ah bonjour madame. Ça va? Oui. Oui. Oui, j'étais à mission d'abord, Alex. puis en Jordanie. Je dirais probablement que mes plus grands fonds sur la collecte d'informations est la prise de décision rapide. Anglais, français... Alex! Non. Tjena, Viktor. Då kan du swisha mig 500 spänn på en gång nu. Ja, huggmärket på höger sida av käken är ju tillfogat av ett tyngre tillhygge som slog sönder käken från skallbenet. Men det var inte det som dödade honom. Här är ju ett plattare intryck. Det var nog inte heller det som dödade honom. Här har vi ett märke. Kan vara samma tillhygge som i käken. Där har vi nog det som dödade honom. Det första träffade offret när han stod upp och det andra troligtvis när han låg ner. Det här tyget, hur länge har det legat i vattnet? Ja, det rör sig inte mer än om några dagar om man utgår från allbildningen. Fingeravtryck eller DNA? Nej. Det är ett påslakan här. Min mormor hade likadant. Jag sov ett sånt här när jag var liten. 70-tal. Du tar en bild på dig själv på en strand i Spanien. Eller en tallrik med en entrecote. Nej, entrecote är så ute. Vänta, vi tar om det här. Kan du bara göra lite så här? Jag känner jag blev lite svettig. En liten vallning kom där. Så, tack. Du tar en bild på dig själv på en strand i Spanien eller en tallrik med tapas vid ett glas rött vin. Du lägger ut bilden och lägger till en kort text om storheten i ögonblicket. Och sen väntar du på att bli sedd, älskad. Och ändå så känner du av den här tomheten efteråt. Att ge för att få. 10 livsavgörande tips. Gud, vilket trams. Jag kan nämna 10 motgångar som gör en starkare. Kanske dags att skriva en egen bok. Den har sålt i drygt 300 000 exemplar och reser till USA om 2 veckor. Vad kan jag hjälpa till med? Vi söker Cecilia Eklund. Ja, tyvärr. Hon är upptagen just nu, men jag är hennes publicist. Vad gäller saken? Det tar vi helst med Cecilia. Ja, Cecilia är min mamma. Ett ögonblick bara. Kanske inte ska ge ut boken här, va? Nej. Detta bekräftelsebehov. Men vi filmar ju. Förlåt, mamma, men det är viktigt. Ja, vi bryter där. Vi har hittat kvarlevorna av Viktor. Viktor, så har ni hittat? Vet ni hur? Det är för tidigt att säga. Men ni måste ju veta någonting när ni har hittat honom. Något. Vi kan inte gå in på några detaljer. Om ni vet någonting så måste ni berätta det.
Var hittade ni honom någonstans? Va? Han hittades utanför Länna i ett skogsområde. Har er familj en koppling dit? Länna? Nej. Och inte för 5 år sedan heller? Var det något speciellt som hände de där dagarna när han försvann? Om han nämnde någonting som hade med området att göra? Jag berättade allt för polisen om och om igen då när han försvann. Nu ska jag kunna minnas allt nu. Du skrev en bok om Viktor. Ja, men det handlade ju om saknaden och ovissheten över att leva med tvivlet och sorgen. Allt. Jag förstår. Du, Oskar. Ja? Alltså den här gamla förundersökningen tar med fan det tunnaste jag läst. Va? Ja, vad jag minns så fanns det inte mycket att gå på. Jag jobbade med ett annat mordfall. Det var Martin som drog i det där själv. Hej. Hej. Ja. Jag hoppas jag inte stör. Inte alls. Kom in. Ja. Och tack så mycket. Skönt att du är hemma igen. Så. Så, tack ska ni ha. Tack så jättemycket. Vad jag har saknat dig. Mamma. Varför hamnade det här fallet hos dig överhuvudtaget om det nu bara var ett försvinnande? Därför att Fredén lade på mitt bord. Fredén? Det var ett priobrott, sa han. Varför då? Och han kände Cecilia Eklund. Och vad kom du fram till då? Ja, kroppen hittades aldrig, men jag var ganska övertygad om att Viktor inte var i livet. Hans mobil och hans bankomatkort hade inte använts på länge. Hans kort tömdes på ett ganska stort belopp. I en bankomat, mitt i natten, utan övervakningskameror. Rånmord? Ja, mördaren kanske ville få oss att tro det. Så du tror att de kände varandra? Det har ingen betydelse vad jag trodde. Vi hade inget motiv, vi hade inget mordvapen, vi hade ingen kropp. Men nu har vi en kropp. Var det någon du misstänkte? Någon? Jag kunde inte fastställa exakt när Viktor försvann. Det dröjde innan familjen anmälde honom försvunnen. Datumet då pengarna togs ut från bankomaten var det enda jag hade. Men togs ut av vem? Gärningsmannen flyttade på kroppen för några dagar sedan. Och hur vet du att det var gärningsman? Ja, någon gjorde det. Har ni hittat brottsplatsen? Nej. Säkrat DNA från gärningsmannen? Nej. Du svarade inte på min fråga. Misstänkte du någon? Alexia kan ha fel. Och då hjälper jag dig inte. Den här förundersökningen har ingen riktning överhuvudtaget och det är inte likt dig, Martin.
Undersök mamman. Så när jag äntligen har accepterat att de inte skulle hitta honom så börjar allting om igen. Jag kommer i alla fall inte flyga tillbaka till London först det är uppklarat, mamma. Så att du vet. Vet om hur han dog? Antagligen, men polisen säger ju ingenting. Är det samma utredare? Nej, tack och lov. Det är en kvinna, Alexandra Beijer. Jag står inte ut med tanken att vi inte räckte till för Viktor. Vi gjorde allt vi kunde. Jag ställer in New York-resan. Nej, jag vill åka till New York. Jag ska åka till New York. För att jag skulle orka gå vidare så var jag tvungen att låta det vackra, det vill säga mina minnen, möta det här otänkbara. Att Viktor, min son, försvann spårlöst. Och det spelar ju ingen roll. Hej då, Josef. Irriterande. Du... Har du hört något från Martin? Han är tillbaka om några veckor igen. Sa han något om förundersökningen? Han höll med. Om? Att den är tunn. Alltså, Viktors kvarlevor flyttas helt plötsligt för bara några dagar sedan. Det måste ju ha funnits en anledning. Ja, det kanske fanns en risk att kroppen kunde hittas där den låg. Jag menar, sjön var inte en slumpmässigt utvald plats. Mördaren måste ha känt till området. Du ska sluta, va? Vad är det som får dig att tro det? Telefonsamtalet. Interpol, Bryssel, privat sektor, ja. Värst vad man var nyfiken, du. Men du är ju en sån som alltid är på väg någon annanstans, Alex. Hör att du har gått en ny kurs i hobbypsykologi. Josef, vad roligt också att du fick högsta poäng. Grattis. Vad är det du flyr ifrån? Jag vill inte att du pratar om det med någon. Okej. Att du ska sluta eller att du flyr? Fuck off. Passez en bon soirée. Du, jag tar trapporna då. Fan, får jag fråga? Har du sett någon brud? Långt hår och stora... Alltså, ursäkta, du får inte vara här inne. All right. Ja? Hallå, ursäkta. Du får inte vara här inne, du får gå ut. Nej, men man, jag vill inte ha någon bråk. Jag vill bara bråka. Jag ska på en toalett. Ja, men vi har en toalett där ute. Du får gå ut på den, så. Det blir lite... Ja? Det blir lite... Kom, Lisa. Så. Kom igen. Va? Ja, hit. Ja, ja. Ta lugnt. Hjälp mig. Du råkar slå dig själv. Ta lugnt. Miro! Miro, fan, det är någon som ligger och... Fan, kom han in här? Jag vet inte. Jag gick ut från toaletten så låg han bara här. Hej! Kom här.
Lyssna, det är Leon här. Jag har en Seiko Astro och en guldlänk. Hur mycket? Ursäkta, stämmer det att Viktor Eklund hittats och att han är död? Det är ingenting jag känner till. Men det är du som utreder fallet, eller hur? Säger vem? Det kan jag inte avslöja, men det är väl du som är Alex Beijer? Ja. Blev han mördad? Jag har ingenting att säga. Ihjälslagen, stämmer det? Ja, hörni, nu blir det rubriker. Någon har tipsat pressen. Det är väl familjen. Nej, det är någon här i huset. Hur vet du det? Därför att journalisten kände till att det var ett mord och att han har blivit ihjälslagen. Alla förhör vi håller från och med nu kommer att påverkas av vad som skrivs i tidningarna. Du tror att det är någon av oss? Nej, det har jag inte sagt. Ni ska nog förbereda er på att det kommer skrivas en del om det här. Så det är viktigt att ni inte pratar med några journalister. Nej, jag har inte pratat med någon utanför familjen. Nej, och jag flög hem från London så fort jag fick höra. Minns du när du träffade Viktor sista gången? Jag tror att det var i slutet på januari som han ringde och ville låna pengar så att jag förde över lite. Jag menar när du såg honom sista gången. Annandag jul. Ja, det kan stämma. Vi hade middag här. Och Viktor dök upp och förstörde julen för oss andra. Sen försvann han. Det var sista gången jag såg min bror också. Hur då förstörde? Vad hände då? Han var påverkad. Påtänd. Han drack lite, men han använde aldrig droger här hemma. Hade han några fiender eller ovänner? Det är helt omöjligt för oss att veta det. Han levde helt och hållet sitt eget liv. Under den tiden så var inte Viktor hemma. Alltså, han var på de här klubbarna. Var bodde han? Jag vet inte. Jag frågade honom, men han sa hos några kompisar, men inte vilka. Hade han skulder? Nej, inte vad jag vet. Men du gav ju honom en hel del pengar. Ja, men jag älskade honom. Han var min son. Det är klart att jag gav honom pengar om han behövde det. Men inte de sista 3 månaderna. Alltså, Viktor umgicks med fel personer. Han var i ett konstant behov av pengar. Mamma sa helt enkelt ifrån till slut. Hur vet du att han umgicks med fel personer? Träffade du dem, eller? Nej. Vad är det vi ska förbereda oss på? Du sa att de kommer att skriva om Viktor. Vad är det de kommer att skriva om? De kommer med största sannolikhet skriva att han blev mördad. Hur kunde du prata så om din bror? Smutskasta honom så. Är det där verkligen en bra idé? Snälla, ta inte den där. Viktor är mördad och folk vill veta varför. Han kommer att förfölja oss dygnet runt. Ingenting kommer att vara heligt. Ingen respekt. Vi kommer att bli uthängda av alla de som tror att de vet bättre. Ja, vi kan inte göra något åt det.
Din mamma är eftertraktad. Hon är en förebild. Hon coachar en del folk inom näringslivet. Jag blev utsedd till årets coach 3 år i rad. Så. Imponerande. Det var du som anmälde Viktor försvunnen. Mm. När jag inte hade hört från honom på 2 månader så gjorde jag det. Hur såg er relation ut? Han kunde ringa så här bara för att prata om ingenting. Sen kunde han vara borta i flera veckor utan att höra av sig. Till slut så stängde vi av. Sista gången jag såg honom så... Vadå? Nej, men han hade blivit så himla smal. Så jag kände inte igen honom först. Vilka umgicks han med? Men jag har ju sagt allt det här förut. Jag förstår att det är smärtsamt att dra upp allt det här igen, men du måste försöka. Det var en kille... Jag träffade honom, men jag minns inte vad han hette. Skulle du kunna beskriva hur han såg ut? Alltså, mörk, tror jag. Med slitna jeans. Den killen blev tydligen vansinnig när Linnea försökte få in Viktor i en taxi. Anledningen skulle ha varit att Viktor var skyldig honom pengar. Mycket pengar. Alltså, varför finns Linneas vittnesmål inte med i förundersökningen? Hon pekar ju ut en misstänkt. Pratade Martin med henne? Jag minns inte. Gav hon något signalement? Yes. Mörkhårig. Tufsig. Vart ska du? Luncha med en gammal fiende. Ska jag följa med eller? Nej, han gillar inte poliser. Jörgen. Hur var mina skills? Det var bra. Jättegott. Jag vet man, alla älskar min mat alltså. Kände du igen honom eller? Nej. Fan. Riktig lollipop alltså. Jag vill veta vilka han umgicks med. Hur fan ska jag veta det mannen? Jag är här och jobbar hela tiden, det är allt jag gör. Viktor hängde i ravekretsar och du sålde till varenda jävel på den tiden. Det var ju fan 100 år sedan alltså. Alltså jag pratar ju främst om allt kokain, GHB, ecstasy, amfetamin. Josef! Lyssna, jag har ändrat mitt liv mannen, det vet du alltså. Jag har 2 fina döttrar hemma. Mannen, jag är ren, jag är städad alltså. Du, det här stället är inte rent. Fan vet du om det? Jag städar hela tiden bre. Jag letar efter en kille som Viktor var skyldig pengar. Från orten, runt 1,70. En liten ettrig jävel. Ja men det är fan varenda apa i förorten ser ut sådär alltså. Du vet om jag menar. Lyssna här, Josef. Om jag hjälper er Inte med det här... om, du hjälper mig. Du lyssnar på mig nu. Om jag hjälper er med det här, jag vill inte hamna i någon jävla fucking utredning bre. Har du någonsin hamnat i en utredning när du har pratat med mig? Leon Belotti. Kolla upp honom. Du har tänkt klart. Nej. Viktor Eklund, vad minns du av hans försvinnande? Eklund, vad fan, det var väl 6-7 år sedan? Va? 5 år sedan. Minns du fall som är 5 år gamla? I princip alla. Ja. Förundersökningen lades ner. Varför då? Ja, Martin gick vilse. Gick vilse? Jag har hört att den privata sektorn är ute efter dig. Var har du hört det? En chefspost på ISEC. Det är inte kattpiss. Om du får det där jobbet där nere, är det Zürich som gäller då, eller? Nej. Huvudkontoret. Luxemburg. Fin jävla stad. Lönen där måste väl vara 3-dubbla mot vad du har nu, eller hur? 4-dubbla. 5. Sen har vi ju en stol här som väntar på dig också. Om du inte gör bort dig, vill säga. Gjorde Martin bort sig? Cecilia mördade inte sin son. Hur vet du det? Jag vet det. Men då kanske du också vet varför Linnea Eklunds vittnesmål inte finns med i den gamla förundersökningen. Nej. Inte en aning.
Du, de här människorna som vill rekrytera dig, de har naturligtvis inte läst din sekretessklassade mapp. Jag tänker på panikångesten och medicineringen och sömnsvårigheterna och sådär. Men om du nu har läst den, Claes, så borde du också känna till att jag har gått igenom en rehabilitering och att jag mår bra nu. Bra. Ja, bättre kanske. Man vet ju aldrig. Läs. Oroa dig inte. Jag har bara gott att säga om dig. Än så länge. Leon. Ja? Det är några som letar efter dig. Leon Belott. Hej då. Det är från polisen. Vi har lite frågor om Viktor Eklund. Ja. Tja. Vad är det med honom? Vad har du där bakom? Ingenting. Han är bara en tidning. Gå bort från bänken. Va? Gå bort från bänken, så här. Ja, absolut. Backa från bänken. Akta klockan! Akta klockan! Har du pratat med Fredén Ja, det händer väl tyvärr ibland. om min jobbsituation? Vad fan tror du om mig? Leon Belott har ett mindre apotek i blodomloppet och dessutom kokain på kläderna. Något mer? Kan man säga. Han har skulder på stan över 300 000. Och det här är information som du har fått av din kontakt? Ja. Vem är det? Lägg av. Jag vill ha ett namn. Är du allvarlig eller? Ja. Max Binovic, han är serb och han sålde kokain till överklassungar på Stureplan i Viktorlev. Kolla upp honom, Aida. Lägg av nu, han litar ju på mig. Han förhördes inte heller för 5 år sedan, så att jag vill ha in honom i utredningen. Jag vill veta vem det är. Viktor och Leon hade ouppklarade affärer. Det var inte Viktor som var skyldig Leon pengar, det är Leon som var skyldig Viktor pengar. Gå och kolla upp den här Binovic nu. Okej. Trevligt. Hur väl kände du och Viktor Eklund varandra? Viktor vem? Leon, vi försöker bara skapa oss en bild av vad han gjorde veckorna innan han blev mördad. Hur lärde ni känna varandra? Det var på krogen. När jag jobbade i baren på Orange. Han hängde där en del. Spenderade han mycket pengar där? Han var bjussig. Var han bjussig mot dig? Det enda. Så du känner bra som bartender? Vad är det här? Någon jävla arbetsintervju eller? Vi har hört att du behövde en del pengar på den tiden. Hört från vem? Vi vet att Viktor plockade ut stora summor pengar under den här perioden. Du hade ju rätt stora skulder då, precis som nu. Igår kväll så försökte du kränga en Seiko Astro och ett guldarmband som för övrigt är anmälda vid ett personrån. Dessutom så är du skyldig den här killen nästan 300 000. Idag är du skyldig Gallo pengar, men för 5 år sedan så var du skyldig någon annan 27 000.
En skuld som Viktor betalade åt dig. Det kanske stämmer. Betalade du tillbaka de pengarna till Viktor? Viktor brydde sig inte om pengar, okej? Han fick dem av sin morsa. Så du känner till Cecilia? Han nämnde henne på fyllan. Var det så att du lånade pengar av honom för att finansiera ditt eget missbruk? Det är bullshit alltså. Nej, du var skyldig honom en del när Cecilia slutade ge honom pengar. Var det så att ni började bråka, eller? Alltså, fuck. Ni tror att det är jag som har dödat honom. Fuck. Det stämmer. Han kom inte överens med sin mamma. Varför kom de inte överens för? Hon var en falsk jävla fitta. En falsk jävla fitta, hur då? Svara på frågan, Leon. Hon var manipulativ. Okej. Hon hade inte normala gränser. Hur då? En falsk fitta utan normala gränser. Det låter ju som du ungefär. Vet du vad? Ja. Fuck det här. Fuck you. Och jag är klar, okej? Jag är fucking klar här. Så. Du, Leon, för 5 år sedan förhördes du av polisen då. Minns du av vem? Meck. Vad fan heter han? Läck. Häck. Martin Häck. Han ljuger. Vi håller kvar honom här, eller? Jag vill veta vad han gjorde när kroppen flyttades. Aida, jag vill att du går igenom hans konton och inköp den senaste perioden. Och kolla hans mobil också. Yes. Vad gör vi? Vi håller honom. Det finns hål i förundersökningen. Den har blivit rensad. Om du nu förhörde Leon, varför finns inte det med? Förhöret med Leon gav ingenting. Fanns ingen anledning att ta med det. Jag pratade med Fredén. Han sa att du hade gått vilse i utredningen. Du misstänkte Cecilia. Och du sa att jag skulle kolla upp henne. Varför då? Det var en känsla. En känsla. Du ljuger. Ja, men snälla. Hallå? Hallå! Hej! Hej, morfar. Hej. Oj. Ställ den där. Men säg det då istället för att stirra på mig sådär. Du har ett fullspäckat USA-schema framför dig. Jag skulle uppskatta om du kunde hålla dig nykter. Linnea, sluta nu. Jag tänker ta reda på vem som är mördaren. Och vad tänker du att du kan göra som polisen inte klarar? Pengar, det är det de är ute efter. Pengar, det är det som kan locka fram sanningen. Nu är du korkad också. Linnea, lägg av! Mamma, släpp det. Släppa Jag tycker att det är polisens jobb. Och vi måste koncentrera oss på det vi har framför oss. Polisen? Men de gör ju ingenting. Alltså, har inte du fattat det, Linnea? Va? Du är ju dummare än vad jag trodde. Jag pallar inte se henne i Sverige. De har just hittat hans kropp. Victor är död, ja. Hur svårt var det att räkna ut? Hon är så jävla patetisk.
hade bara ett litet boktips. Hon skriver om hur man kan ta itu med sina känslor och minnen och om de står i vägen för ens liv. Kanske inget som intresserar. Nej tack, jag är totalt jävla ointresserad av den där skiten. Jag märker det. Förlåt. Träffar inte ens. Mamma! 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 Mamma? Vad håller du på med? Viktor. Nej mamma, det är jag, Bernhard. Viktor är död. Hej! Hej Stina. Hur är det i Oslo? Jo, det går fint. Det går fint. Och barnen har det bra? De har det bra. Och när jag har det hos mig så är livet helt topp. Och veckan det är hos sin morsa så undrar jag lite på vad jag driver med. Mm. Lite tråkigt. Lite kedelig? Lite kedelig, ja. Nej, för dere trenger ikke en annen hver vecka polis. Det är en tanke. Jag ska fundera på det. Gör det. Jag savner dere. Hils gängen då. Det ska jag göra. Var rädd om dig. Jag vet att det kan vara svårt att minnas med tanke på att det är 5 år sedan. Men är det någon av de här männen som du har sett tillsammans med Viktor? Ta din tid bara. Nummer 5. Ja, nummer 5 kan det vara. Tjena. Miro! Vad händer? Alex? Du släppte honom. Leon har alibi. Hans mobil var inte ens i närheten av sjön. Oj, vad fan inte att han har telefonen på när han har flyttat kroppen. Linnea kunde inte ens peka ut honom. Jag har ingenting att gå till åklagaren med. Du fattar att du ger honom tid och undanröja bevisning. Vi kan inte hålla kvar honom. Vi har ingenting. Ja. Bra, tack. Vad tror du om Josef och Alex? Tjafsigt. Men det är ju något mellan dem. Mellan dem? Nej. Har du sett Alex? Har du sett Alex? Nej, jag har inte sett Alex. Okej, känslig knapp. Jag kollade upp din källa. Max Binovic. Det är lite skit där. Misshandel, narkotikabrott, olaga vapeninnehav. Man har hållit sig clean de senaste åren. Då kan du stryka honom ur utredningen nu då. Nej, det tycker jag inte. Max uppgav den adressen när han greps för misshandel för 6 år sedan. Och? Det går till ett sommarhus i Lenne. Bara några kilometer ifrån sjön där kroppen dumpats. Max Binovic var skriven där i 5 år. Han bodde alltså där när Viktor försvann. Fuck den jäveln. Ja, jag hyrde huset av en gubbe som farsan kände bara. Bodde du där eller? Ja, nej, jag lagrade lite prylar där bara. Vad då för prylar? Prylar, mannen. Du vet,
Du vet vad jag menar? Fattar att du har satt mig i skiten, va? Kom inte barn, du skämmer ut mig här alltså. Vad gjorde du i huset? Droger, vapen, lite vänner. Vad fan tror du? Var Leon en av dem? Jag minns inte. Det var 1000 år sedan alltså. Det där blir sista för dig, Petri. Var Leon en av dem? Han höjer ju inte rösten alltså. Kurva match. Leon hyrde och den andra också. Vadå den andra? Ja, men vad fan är det här fucking Jeopardy, bre? Ska jag göra hela jobbet åt dig eller? Vadå den andra? Killen som ni hittade död. Du vet hur det är, Josef. Det är inte lätt för mig heller, fan. Din kraft i mörkret. Var kommer den här kraften ifrån? Ja. Om man tar det från början så... Förlåt, men jag undrar om du kan höja bara lite. Hela den här tiden. Att min son tog livet av sig. Och jag har ju haft en oerhörd skuld i det. Och nu vet jag att det finns en person där ute som har tagit honom ifrån mig helt enkelt. Och det finns ingenting i den här utredningen som har lett fram till att den här personen har gripits. Menar du att polisen inte har gjort sitt jobb? Ja. Jag har bestämt nu att jag ska betala 500 000 kronor till den person som har ett tips som leder fram till att Viktors mördare grips. Vad fan är det här? Sanningen måste fram helt enkelt. Så känner jag. Jag förstår verkligen att du... Alexandra Berger, je suppose? Oui, c'est moi. Bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour. Sanningen måste fram helt enkelt. Så känner jag. Jag förstår verkligen att du behöver få ett avslut i den här historien. Martin Beck, du kan följa med mig. Så vi kan göra en ny operation, men det är ett komplext och mycket riskfyllt ingrepp. Martin, hör du mig? Om jag inte opereras, hur ser mina chanser ut då? Du har 6 månader kvar. Om operationen lyckas, vad skulle det innebära för mig då? Att du får mer tid. Vilken tid? Vi är nerringda av tipsare. Elegant. Vart har du varit någonstans? Vad kan jag hjälpa dig med? Har du inte sett på TV? Jo, tyvärr. Cecilia Eklund har en stor röst. Det skrevs mycket innan och nu när hon går ut och vädrar sitt missnöje med polisen så lär det ju inte skrivas mindre. Men jag kan inte ta hänsyn till det som skrivs eller spekuleras när jag driver en mordutredning. Naturligtvis inte. Men när hon nu sitter i tv-sofforna och gråter så faller ju skulden automatiskt på den utredare som inte lyckades fånga hennes sons mördare för 5 år sedan. Eller hans chef.
Martin är ingen dålig polis. Inte alls, tvärtom. Han är bra. Men han är gammal. Utbytbar. Du vet, det är inte fallen man löser man blir ihågkommen för. Det är fallen man inte löser. Nu är pressen ute efter en syndabock i Viktor-fallet. Och jag bara tänker att det vore väl oerhört tråkigt om det blev ditt huvud som rullade, Alex. Ja, det vore tråkigt. Därför ger vi dem Martins. Aldrig. Nej. Ett misslyckande för dig nu kan mycket väl få konsekvenser för Luxemburg. Det förstår du, va? Eller för all del här. Vet du vad, Claes? Det här är inte mitt problem, utan det är ditt. Vad vinner du på att offra Martin? Jag kallar det rollfördelning. Du kan inte både vara syndabock och hjälte på samma gång. Eller hur? Jag kommer inte stå på någon presskonferens och ljuga om Martin Beck. Hur tydlig ska jag behöva vara? Du behöver inte ljuga. Allting finns på band. Hans misstag är inspelade. Vad är det för inspelningar? Vet du vad, Alex? Om du bara gör som jag säger. Det är du som har tvättat hela den här utredningen. Men Vilda, varför skulle jag göra det? Därför att du känner Cecilia sedan gammalt. Och du vill skydda henne. Och dig själv. Du ska inte anklaga mig för någonting som du inte kan backa Och jag upp. vet att jag inte kan backa upp det. Nu ska du akta dig riktigt noga. Men jag ger fan i dina hot, Claes. Jag har varit med om mycket värre saker som får mig att vakna kallsvettig på nätterna. Men det gör inte mig till en sämre polis. Jag kan inte prata just när jag sitter i ett möte. Jag har hittat Viktors grav. Där han låg innan han flyttades. Ja. Likadant påslakan som du sov i som barn. Josef! Josef! Släpp den några handen! Ett lägg. Släpp den några handen! Alltså, men... Lugn. Vem fan visste att jag var här? Cecilia Eklund gick ut med en liten belöning tidigare idag på 500 000. Så jag antar att någon fick bråttom ut hit för att städa upp efter sig. Vad fan håller du på med, Josef? Mitt jobb. Du är ju polis, inte privatspanare. Jag har inte råd att förlora dig nu. Hur fan kunde du släppa Leon? Plocka in honom igen. Han är den som vet mest om vad vi håller på med. Det är redan på gång. Han var här tills en timme sedan ungefär. Drack en kaffe. För en timme sedan? Var är han nu då? Ingen aning. Vet inte. Kom igen. Varför skulle jag ljuga för? Alltså, du och jag är på samma sida. Dörrvakten säger att Leon har varit på restaurangen hela dagen. Att han stack för en timme sedan. Telefonen är avstängd. Okej, tack Jenny. Ja, okej. Han blåser oss. Alltså hennes jävla belöning. Så länge folk tror att de kan tjäna pengar på det här kommer vi bara få massa skitinformation. Tack, Rush.
Fast det är inte snuten som är ditt problem. Gallo är. Han vill veta om det stämmer att du har suttit häktad. Om du åker in, då kan du inte betala dina skulder. Jag kommer inte åka in, okej? Jag kommer inte åka in, okej? Hej. Vad vill ni? Du måste dra tillbaka belöningen, Cecilia. Nej. Det försvårar vårt arbete. Vill du det? Jag vill att ni går nu. Vad har du gjort där? Vadå? Dra upp ärmen och visa. Varför det? Gör som vi säger. Ja. Det här, jag skadade... Är du själv i huset? Ja. Visa händerna! Visa händerna! Skjut inte! Skjut inte! Fan, jag var på krogen häromkvällen. Okej. Träffade en tjej faktiskt. Kul och grattis. Tack. Hon råkar vara journalist. Och jag snackade en del om fallet. Oskar. Ganska mycket, tror jag. Okej. Du är läckan. Det var ju ofrivilligt. Jag var i drag. Nej. Jag vill inte höra mer. Bara... Jag berättar för Alex. Nej, för helvete. Igår mellan 15.30 och 17, var var du då någonstans? Hemma. Och skottskadan i axeln, var kommer den ifrån? Det var min mamma som sköt mig. Hon har vapen och licens och hon hade druckit lite. Alltså det var en ren olyckshändelse, men jag ville inte åka till sjukhus med tanke på allt som har hänt vår familj och sådär. Och mamma har säkert krutstänk kvar på handen också. Pistolen ligger i vapenskåpet. Varför åkte du ut till sommarhuset för? Vilket sommarhus? Jag gillar inte folk som inte betalar. Miro. Jag fixar det. Carlo, jag fixar det. Jag lovar, jag fixar det. Jag har värsta grejen på gång. Carlo, snälla. Jag kommer fixa värsta mycket pengar, jag lovar. Jag har värsta grejen på gång. Snälla. Carlo. Sista gången. Okej? Stick härifrån. Kom inte tillbaka förrän du har fixat dina fucking problem, okej? Jag kommer ingen vart i förhören med Bernhard. Snälla Martin, du måste hjälpa mig här. Jag hittar inget motiv. Varför trodde du att Cecilia hade haft ihjäl sin egen son för? Jag vet inte mer än vad jag redan har sagt.
Allt finns tydligen inspelat. Det var Fredén som sa det och jag vet inte vad han menar. Och den jäveln. Det fanns ett vittne. Till mordet? Nej. Ett vittne som pekade ut Cecilia för övergrepp mot Viktor. Sexuella övergrepp? Ja. Enligt vittnet så hade Viktor berättat om övergreppen för honom. Jag trodde honom inte först, men då erbjöd han sig att ta kontakt med Cecilia och spela in samtalet. Jag förstod ju att det inte skulle duga som bevis, men det skulle ge mig en grund att jobba vidare på. Jag handlade ju mot allt förnuft. Jag gjorde helt fel, men... Och vad hände? Vittnet lurade mig. Det var vårt samtal han hade spelat in. Jag hade begått grovt tjänstefel. Jag hade uppmuntrat till bevisprovokation. Sen började han utpressa mig. Och då var jag tvungen att ta allt och gå till Fredén. Vad hette vittnet? Leon Bellott. Varför har du inte berättat det här för mig innan? Därför att jag trodde att jag skulle överleva den här skiten. Ja? Jag vill att du hittar Leon. Jaha, nu passar det. Han har information. Vad är det han vet? Det tar vi sen. Har du berättat för din familj? Inger har väl ändå rätt att veta? Hon var alltid så orolig när hon var liten flicka. Så kom hon upp i tonåren och då blev hon uppkäftig, kaxig, smart, rolig. Och ett sätt att skydda sig, kan jag tänka mig. Det kan inte vara så lätt att vara dotter till en polis. Men nu är hon vuxen. Ens barn blir aldrig vuxna. Nej, men barn har rätt att få veta. Nej, Leon jobbar inte här längre. Vadå jobbar inte här längre? Nej, han har för mycket problem. Jag vill att du ringer Leon. Va? Jag vill att du ringer Leon på ett nummer han svarar på. Hallå Miro. Ja? Nej, det är lugnt. Okej. Ja, jag kommer fixa mina grejer, okej? Kan chilla. Fan. Okej, vi hörs. Hej. Okej, har du positionen? Du får gå ut. Bra, skicka den till mig. Tack. Var det du som ringde? Så du vet vem som dödade Viktor? Vem då? Ge mig pengarna först. Ja, det där är 50 000. Du får resten när vi får fatt i mördaren. Okej, då gör vi så. Jag tar resten imorgon och sen så pratar vi vidare, okej? Bra. Hallå!
Jag vill veta vem som har mördat min son. Jag vill ha ett namn, nu! Du vet inte. Jag ser det på dig. Du försöker att lura mig. Får jag tillbaka pengarna? Okej. Jag vet inte, okej? Jag vet inte, men jag kände Viktor väldigt bra. Vi var som bröder, du vet. Jag älskade honom, han älskade mig och... Vi gjorde allt för honom. Han berättade allting om det, vet du. 500 000 för hans mördare. Alltså, vad fan ska du betala för att hålla din hemlighet, va? Hemlighet? Mallorca. Minns du Mallorca, ha? Han trodde han skulle få sova i samma rum som sin syster. Men sen bjöd du med hennes bästa vän, så han hamnade i samma rum som dig. Varje kväll så hamnade han i din säng. Med din fucking äckliga parfym. Han tyckte om när jag rörde honom. Viktor älskade mig och jag är hans mor. Är det något konstigt med det? Tycker du det? Är det vad du tror att alla andra kommer tänka? Ja, jag är ingen... Jag har aldrig förgripit mig på Viktor. Det ska du veta. Du våldtog honom! Nej. Du våldtog honom. Jag kommer sprida det överallt. Om jag inte får 1 miljon. Det är omöjligt. Ingenting är omöjligt. Kom igen, du ska ge mig 1 miljon, okej? Ingen jävla bullshit nu. Det kan gå. Om jag säljer några fonder kanske. Ringer några vänner. Jag kanske kan låna. Kanske... Jag tror du sköter själv, men det är skitsamma. Är det okej? Lägg dig bara. Hej, är du okej? Ja, det är lugnt. Är han visiterad eller? Nej, inte än. Tack. Leon. Ett ögonblick bara. Jag såg på honom att det var någonting. Att han försökte att lura mig eller någonting. Och när jag konfronterade honom, han erkände att han inte visste. Att han var ute efter pengarna. Du hade ändå med dig en pistol. Jag är skytt. Jag kan hantera vapen. Men han övermannade mig. Så... Cecilia, jag skulle vilja att du lyssnar på en sak. Varje kväll så hamnade han i din säng. Med din fucking äckliga parfym. Han tyckte om när jag rörde honom. Viktor älskade mig och jag är hans mor. Är det något konstigt med det? Tycker du? Är det vad du tror att... Men snälla du tror väl inte att jag är... Alltså, har du barn? Nej, det har du inte. Det ser jag på dig. Du förstår inte. Viktor och jag, vi älskade varann. Vi älskade varann. Hej.
Jag kollade lite med flygbolaget. Och det visade sig att du flög ju hit den 22. Och inte den 26 som du sa först. Ja, just det. Förra veckan. Jag hade några ärenden som jag skulle göra då. Ett sommarhus i Länna kanske? Nej. Vi gick igenom din dator. Den här fastigheten har ju du haft under uppsikt. Okej. Den har stått tom länge. Men sen så för 10 dagar sedan så lades den ut till försäljning. Jag tror att du åkte ut dit. För att du var rädd att de nya ägarna skulle hitta Viktors kropp. Va? Nej. Och så grävde du upp den. Och så skulle du dumpa den i sjön. Men på vägen dit så råkade du tappa lite benrester. Din mamma, vad tänkte du när hon la ut den där belöningen? Ingenting. Jag tror att du blev rädd. Att du hade lämnat spår efter dig. Så du åkte tillbaka till huset. Men sen så blev du överraskad av min kollega Josef. Har du ingenting annat att komma med, eller? Vi spårade GPSen i din hyrbil. Hela resan från sommarhuset till Cecilias villa. Var du stannade någonstans, hur fort du körde. Jag tror att vi kommer hitta ditt blod i den där bilen. Din mamma förgrep sig på din bror. Det här är ju bara spekulationer. Din mamma har erkänt. Nej, du ljuger. Allt finns inspelat. Men nu ska du få gå tillbaka till din cell och sova lite. Han tog våra pengar. Pengar, det var det enda som betydde något för Viktor. Mamma gav honom det. Han lovade varje gång att han skulle skärpa sig. Men det blev bara värre. Jag sa åt mamma att sluta betala. Men han ringde varje dag och skrek på henne. Så jag tog reda på vart han var någonstans. Så åkte jag ut till sommarstugan för att prata med honom. Sjuka jävel, du ljuger ju bara. Vi är båda sjuka. Du och jag, det är morsan som har smittat oss. Men hon ska fan betala tillbaka. Vartenda ett jävla öre. Hon är inte skyldig dig ett jävla skit. Fattar du? Ingenting. Vad gjorde hon med dig? Ja, du kan berätta. Fan, du behöver inte berätta ett skit. Vi ringer och frågar istället. Vi är ju mammas små pojkar. Vi kan prata tillsammans. Du ska lämna oss i fred! Fattar du det? Respekt då, din jävel! Vad var det som fick dig att slå? Det handlade inte om pengar, eller hur? Förlåt. Förlåt! Jag menar inte det där. Jag älskar dig. Jag älskar dig och jag vet ju att du älskar mig. Så jag vill bara lösa det här. Jag ska bara ringa upp mig. Förgrep hon sig på dig också, Bernhard? Man börjar bli gammal. Men hörseln är det fan ingen fel på. Jag trodde jag skulle lämna balkongen före dig. Ja, nu ska du inte ta ut segern i förskott. Det är faktiskt 20% chans att jag överlever. Och 80 att du dör. Ja.
Låter ju inte så bra när du säger så, men... Jag vet inte om jag berättar för dig varför jag har den här stödkragen. Du vet, nacken är som gelé efter en frontalkrock med en timmerbil i Vidsel. Så om jag tar av mig kragen, då är det 80% risk att jag dör. Du ser? Överlevde. Det tar vi en stänkare på, va? Och sen erkände han. Och Cecilia? Hon förgrep sig på Viktor och Bernhard. Herregud. Ja, nu kommer inte Fredén att komma åt mig. Hur det än går. Vilket vackert träd. Hej. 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 Jag är under utredning igen. Grattis. Du sköter självförsvar så det kommer gå bra. Det är bara tur att inte kulan träffade honom i huvudet. Ja, nej, då hade vi inte fått något erkännande. Varför är du så kall? Självbevarelsedrift. Lycka till med det. Du. Nej. Hej Martin, du ska strax få sova.